Bra, Bailey. Ja, har du sett? Ett snyggt skott. Tack. Kändes jävligt bra. Grattis, Billy. Tack så mycket, Ronny. Grattis. Tack så mycket. Aha. Har vi börjat skjuta älgbarn nu? Bra, Billy. Men fan, vi hade inte ens behövt något gevär till det här. Vi hade kunnat kasta en dartpil på honom när det trillade i backen. Ja, vi får avbryta jakten och sätta eftersök på morsan som står här någonstans och mår dåligt nu. Bra, Billy. Nej, nej, nej. Det är ju en årskalv, ser du. Årskalv, för fan. Det ser ju ut som en harmyntkalkon, för fan, som har hår på sig. Jag tycker inte att det här är värt en krist, eller hur, grabbar? Bra jobbat, Billy. Tack, Tony. Riktigt snyggt. Då är jag ärvt farsans jaktgener, va? Ja. Tror du? Ja, absolut. Lyssna inte på brorsan där. Han har ärvt morsans gener. Står tjafsa som en kärring. Ha? Och kvist ska du ha. Tack så mycket. Såklart.